Det är med stor glädje som vi hälsar välkomna till första avsnittet av The Golden Image-podden. Eller podcast. Ja, men du... På svenska säger man väl ändå podden? Ja, men jag tycker... Ja, fast då är jag lite en sån här... Lite old fashion. Ja, men lite en sån här... Nej. Och det är kanske det som är charmen också. Okej. Att vi är olika. Ja. Du vill vara liksom modern och jag vill vara klassisk. Ja, ja okej. Så kanske det. Ja. Mm. Men här är vi i alla fall nu. Ja, det är vi. Och vad kan då våra tittare förvänta sig av den här podden? Vad kommer vi att prata om, Adrian? Ja, vi kommer väl prata om allting som har med image som en del av mindset. Mm. Och i det då vad vi jobbar med och vad vi brinner för är väl liksom professionell klädsel. Mm. Och vad det kan göra för prestation i ditt yrke. Ja. Och då har vi väl liksom nischat oss också lite, kan man väl säga, mot just kontorssituationer där man sitter på kontor. Eller där man har möten eller träffar kunder och sådana scenarion. Kan man väl säga lite mer specifikt. Så vi kommer ha olika ämnen som vi kommer att diskutera kring just stil och prestation. Ja. Och image. Hur man bygger en stark image. Ja, precis. Det är ju ett ord vi hör ofta men som inte alltid... Vi förstår det men ändå inte. Det betyder väldigt mycket. Ja. Men ofta så kanske man ser det mer i form av kanske ett konstnärskap eller en artist. Då är det mera image man pratar om. Men man pratar kanske inte det i just den här kontexten som vi befinner oss i. Och det är där vi tycker det är intressant att lyfta det. Och vi kommer ju då att också ta ett kvinnligt och ett manligt perspektiv på olika ämnen. Exakt. För vi tycker att det är väldigt intressant att belysa eller liksom se på olikheterna och också vad det faktiskt sammanstrålar, vad det är liksom exakt likadant. Att båda känner samma sak inför olika utmaningar eller kanske problem som finns. Och vi har ju länge planerat på att göra en podcast. Ja, och podden. Ja. För vi har så många gånger suttit vid middagsbordet och haft väldigt roliga diskussioner och sagt till oss själva att det här hade blivit en jävligt bra podd alltså. Man kan väl säga så här att vi har väl haft det här gemensamma ämnet och pratat om det här nästan oavkortat sedan vi träffades. Att vi har liksom pratat ganska intensivt kring och runt allt det här hela tiden. Så egentligen så är det här en förlängning av vårt nördiga samtal i hemmet och med varandra. Ja. För vi går så långt på djupet. Och det märker både du och jag, tror jag, när vi pratar med andra. Att de bara... alltså att man kanske inte riktigt... inte lika nördig. Nej, men vi har ju fördjupat oss så mycket. Och då märker vi helt plötsligt, vi kan väldigt mycket i det här ämnet. För att vi tycker att det är så spännande. Precis. Och dagens ämne är ju då image gap. Som man på svenska översätter hur då, Adrian? Vad sa vi? Ja, om man översätter gap så är väl det liksom ett gap eller en klyfta, en skillnad liksom. Mellan den som du tror att du signalerar att du är och den som faktiskt människor uppfattar att du är. Ja, just det. Och att det kan vara en skillnad där emellan. Det kan vara ganska stor skillnad. Ja. Och det har vi sett både liksom när vi tittar på folk kanske rent generellt och när vi hjälper kunder men framförallt och klienter. Med våra klienter som kommer till oss. De har ju alla ett liksom image gap. Att de tror att de signalerar någonting. Men så är det egentligen något annat. De får inte riktigt ut den kraften som de vill. Nej, exakt. Och det kan man ju gå till vem som helst och titta på egentligen. För att det är ju faktiskt så att vi alla kan ha svårt att titta kanske ärligt på vad vi är. Eller kanske förstå vad det är vi ser. Och det är där lite image gap handlar om egentligen. Att man inte förstår vad är det jag faktiskt ser här. För man vet inte vad man ska titta på eller vad detaljerna betyder. Nej.
Och det är väl lite där vi kommer in och kan tolka och säga, nu ser det ut så här. Har du tänkt på det? Och då blir det ofta, nej, det har jag inte gjort. Jag tror också att det kan ju vara så att eftersom att liksom, klädkoder har försvunnit från kontoret så tror jag också att man inte riktigt vet vad som förväntas av dig längre. Vad ska jag liksom signalera på jobbet? Och att man inte riktigt tänker på att det är ett tyst språk hur du liksom klär dig. Och att det på så sätt uppstår det här gapet. Exakt. Ja men exakt. Och det kan man ju titta bara på det här med första intrycket. Där det är väldigt tydligt liksom, i den hur folk faktiskt bedömer dig utifrån hur du faktiskt ser ut. När du kommer till exempel i en intervju eller i ett kundmöte. Vi alla läser ju av varandra blixtsnabbt. Ja. Och forskningen pekar ju på någonstans att det är mellan 3 och 7 sekunder så vet vi exakt när vi anser att vi har framför oss. Ja. Och, det är rätt imponerande. Men det är ju inte så konstigt heller. Det är ju lite biologiskt och liksom lite nedärvt från att ha levt på savannen. Vi behövde nog ganska snabbt avgöra, är det vän eller fiende som vi står inför här. Ja men precis, absolut. Men varför skulle du säga liksom att när började det uppstå det här image gap? Har det alltid varit så? Hur ser du på det? Eller, för jag kan ju se det lite, nu kanske jag svarar själv på frågan, men bara för att göra frågan lite mer tydlig. Att jag kan ju se kanske att det kom i och med att klädkoderna försvann och att man blev lite mer, inte riktigt visste vad som förväntas av en. När då liksom techjättarna tog över mer och mer i Silicon Valley, där vi såg då att det var det som triggade igång hela den liksom spiralen av att klädkoder försvann. Sen kom Wall Street på det och sen kom det väldigt snabbt till Sverige också. Att vi slängde slipsen och liksom var mer casual liksom. Även det skedde ju steg och det gick ganska snabbt. Men, men tittar man historiskt så är det ju liksom givetvis så att som du pekar på just med alla de sakerna som hände med att den formella klädkoden liksom skrotades eller lades liksom åt sidan. Och det kanske också behövde göras. Problemet idag är precis som du beskriver också att det blir svårt att liksom förstå hur ska jag klä mig i de här situationerna. Och där har både individen men också i mångt och mycket företagen, och där har vi också stött på ju när vi jobbar att företagen har sig, vi vet inte hur vi ska liksom adressera just klädkod för våra anställda. För det är också ett väldigt känsligt område. Det är lite tabu att som chef gå in och liksom kommentera eller att rådge hur en anställd ska klä sig idag. Ja, för att vi har lagt det väldigt mycket på att hur vi klär oss är vår identitet. Och då, den får ju ingen röra. Du ska inte säga till mig vad jag ska göra, men det är en liten sanning med modifikation. Va? För att man ger och tar i alla situationer. Så det blir lite konstigt också om individen har för stor makt helt enkelt. Precis. För då går ju inte företaget framåt. Nej, och då kan man förlora väldigt mycket i kort och gott pengar. Ja, för jag tänker också att när du är på jobb så är det ju inte din identitet som ska komma fram. Utan det är ju företagets värderingar och vad du representerar ju företaget då. Ja, och du får ju faktiskt pengar av dem. Ja, och då är det ju i min mening kanske då att en arbetsgivare ska kunna tala om så här klär vi oss, så här representerar vi företaget, det här är våra värderingar. Men det som du säger märker vi ju att vi får väldigt mycket förfrågningar från företag, speciellt inom konsultbranschen. Ja. Där man har konsulter som åker ut till andra företag och representerar och då kanske inte har en klädkod som företaget kanske hade önskat att de hade. Nej, men exakt. Det är ju lite givetvis så att när de här grejerna händer, det är ju
det de egentligen behöver hjälp med, det är ju nästan att skapa ett segment i policy som handlar om kläder. Alltså hur vi ska representera företaget. För det är en förlorad sak av den här med att men runt 2000 på sommaren där var ju då det kom nyhet om att Wall Street sa att det var okej att köra casual Friday hela veckan. Och där börjar liksom nedgången i hur man ser på klädkod och vad som är brukligt på jobb. Liksom. Och sen följde alla efter. I alla fall i västvärlden får man väl säga. Vissa segment och vissa industrier där är till exempel den formella klädseln standard. Det kommer du inte komma ifrån. Nej, men man ser det kanske framförallt på yngre generationer som inte riktigt har upplevt eller jobbat under liksom klädkods. Så att de blir lite förvirrade kring just det här med klädkoder och hur man ska klä sig på vad är professionell klädsel idag. Och det är kanske där vi ser mest det här med att man ska, jag vill liksom vara autentisk till mig själv och vem jag är, och jag klär mig i liksom en hoodie. Det är den jag är liksom. Ja, men exakt. Och det en sak som alltid har liksom, eller en sak som ändå som förundrar mig väldigt ofta är hur man ofta vill klä sig på samma sätt överallt. Precis. Kan du förklara vad du menar lite mer? Ja, för mig blir det egentligen lite märkligt av den enkla anledningen att du vill ju iträda dig i olika roller för att kunna släppa den rollen emellanåt. Alltså vi vill ju skapa skillnader mellan olika saker. Det är en sak när jag är privat. Det är en annan sak när jag är på jobb. Det är en annan sak när jag är på bröllop. Den fjärde sak liksom när jag är på semester. Alltså alla de här grejerna har ju olika kontexter som gör. Och det är alltså förent liksom lite balsam för själen, så är det skönt att träda i och ur de här grejerna. Ja, verkligen. Precis. Jag vill ju kanske vara den avslappna Adrian själv då med min familj. Men det vill jag inte vara på jobb. Då vill jag vara den skarpa Adrian som levererar och presterar. Precis. Och det tycker jag är en klar liksom, så därför förstår jag inte varför. För ofta så i Sverige då så kan man väl säga att vi har en person ungefär som kanske skulle kunna gå i jeans och en kortärmad piké året runt. Jämt i alla situationer. Vad är skillnaden någonsin på någonting då? Nej, och också hur gör man den skillnaden för sig själv? Även för andra kanske har svårt också att se, är han på jobb eller är han ledig idag? Eller, det är en sak, men hur liksom signalerar man till sig själv? För det som du säger, jag tycker också att det är skönt att sätta på mig kläder för liksom mitt jobb-jag. För då går jag in i den rollen och jag rustar mig själv lite för att, som du sa, prestera på jobb. Och när man då har lite mer bekväma kläder, men då slappnar man ju av på ett annat sätt. Så att den där skillnaden som sker inne i dig tycker jag blir väldigt svår om man aldrig har liksom några skillnader. Nej, exakt. Nej, så jag har lite svårt att förstå den grejen, men jag tror också att det finns så mycket uppsida att liksom kläda i sig olika roller, för man blir en helt annan person. Jag vill kunna stressa ner med att inte ha kostym på mig hemma. Ja, men precis. För då kan jag inte jobba. Alltså det blir som ett mindset. Det blir liksom hela den grejen. Och när jag har kostym så vill jag kunna leverera. Jag vill inte vara avslappnad. Nej, men precis. Utan nu är det skarpa fokuset här. Så att för mig handlar det om att då får du fram prestationen bäst i alla lägen. Ja, men precis. Och jag är mycket förespråkare av bäst är bäst. Det låter lite fjantigt när man säger det kanske, men nej, bäst är bäst. Jag är inte någon lagom figur. Nej, det är du inte. Nej. Nej, men sen är det ju också det här med liksom vad vi
signalerar utåt. Alltså är man vi har ju pratat om det jättemånga gånger, men just det här med framförallt då manliga ledare som så här, men jag vill känna mig lite tillgänglig och jag vill liksom vara lite så nära. Så jag sätter på mig en blommig skjorta för att det ska liksom lätta upp lite. Ja, och det är lite att man ska vara lite sprallig och lite kanske lite härligt, kul kille liksom, kan man väl säga. Ja. Men vad händer? Det har vi sagt båda två. Jag har ju försökt vara lite försiktig med det, men jag blir ju mer och mer hård med det där att skippa det. Ja. Den trenden är förbi. Den var 2010. Precis. Och den höll i säg drygt 5 år. Och sen har den gradvis försvunnit och nu är den borta, skulle jag säga. Ja. Så att den liksom signalbudskapet att man skulle vara lite tillgänglig, nej. Inte genom alltså nej, för trender kommer och går och liksom i professionell klädsel så är det inte så mycket, det är inte så mycket mode egentligen, utan det är små förändringar hela tiden men det är förändringar. Allt absolut, är det förändringar i, annars så skulle man kunna titta på professionell klädsel och säga att man alltid kan ha allt samma hela tiden. Det kan man inte. Nej. För vi kommer att vilja ändra oss. Nästa generation kommer att vilja ha någonting annat. Ja, verkligen. Och det är väl kul det. Man kan fortfarande tänka väldigt klassiskt. Så. Men små saker förändras med detaljer och sånt som man behöver hänga på. Absolut. Men sen har vi också det här med det kvinnliga och manliga perspektivet. Och då ser ju jag just det här med att kvinnor ofta blir bedömda mycket hårdare på sin klädsel än vad män blir. Ja. Det är bara att ta en partiledardebatt till exempel. I tidningarna så står det väldigt ofta om de kvinnliga deltagarnas klädsel just. Eller hur de liksom såg ut under debatten. Men inte så ofta för de manliga deltagarna. Och där är det ju... Ja, det är där är en stor klyfta mellan det manliga och kvinnliga just när det kommer till det här the image gap liksom. Väldigt stor. Nu tappar jag det. Ja, men det är klyftan just med hur olika det är mellan män och kvinnor i de sammanhangen. Ja. Och män bedöms ju inte. Nej, så är det ju. Där kan jag ju tycka att det är nästan lite lattjo för att det är ju givetvis så att herrar eller manliga partiledare och så vidare, de klär sig ganska illa. Inte alla och inte hela tiden, men generellt så är det inte så himla hög nivå på dem. Och de har också, de kan fortfarande ha väldigt snygga saker på sig, men de kan sända fel signaler med vad de har på sig. Absolut. Så det är inte alltid det är så genomtänkt egentligen, utan det kanske bara är den där mörkblå kostymen som de har, och så har de ingenting annat. Och så kanske de bara, det kan vara lite stiff liksom. Alla får liksom inte, alla kanske inte tar hjälp ens en gång av någon som kan. Nej, det tror jag inte. För det är också som vi sa innan, att små detaljer förändras hela tiden. Och man ser också ganska ofta att men jag sätter på min mörkblåa kostym, den funkar i alla lägen. Men så är det en ganska gammal modell där det är väldigt små slag eller det är andra detaljer som inte riktigt känns som liksom jättemoderna liksom. Ja, men det är ju lite spännande med hur kvinnor bedöms i sin klädsel hela tiden. Vi tittar på kvinnan utifrån hur hon ser ut, nästan oavkortat i allting. Jag satt och fnulade lite på Eurovision. Är det inte så att de bedömer alla klänningar väldigt hårt här? Jo, gud ja. Men hur män ser ut, de kan nästan se ut lite hur som helst. Det är klart att det nämns när det är någonting som är utstickande på en man. Men det behöver inte vara att alltid män bedöms i hur de ser ut i till exempel Eurovision. Nu är det här en helt annan grej. Det är ju artistvärlden, var hela den grejen. Men det slog mig att det finns en liknelse, eller att det finns en kulturell grej där vi hela tiden bedömer hur en kvinna ser ut. Medan en man lämnar sig, men bara någon kostym är det lugnt. Fast det är ju inte så. Nej, men det kanske också är det där att för liksom en kvinnlig så här, professionell klädsel för en kvinna kan se ut på väldigt många olika sätt. En man, man tänker ju direkt kostymen. Ja.
Att det, men sätt på din kostym. Om du inte vet hur du ska på det, ta kostymen då eller? Alltså sätt på dig en skjorta och... Men han lämnas ju lite oschysst också, lite därhän på ett sätt. För att det kan ju faktiskt vara fel, som du nämnde. Ja, kostymen kan ju vara fel och så står han kanske i en partiledardebatt där han har en kostym som inte alls är bruklig med dagens mått mätt. Liksom. Så då uppstår ju det image gap. Han tror. Men det är inte så folk ser på honom. Men sen har vi också det här som vi läste en artikel om för inte så länge sedan. Om just riksdagen, när vi ändå var inne på politiken. Ja, just det. Att det nu är okej att ha jeans på sig i riksdagen. En mer liksom casual klädsel i riksdagen. Vilket du sen skrev ett ganska långt inlägg om på LinkedIn. Vad skrev du egentligen? Du kan berätta själv kanske. Ja, men jag tyckte väl att det inte var okej. Alltså, och det fick jag mycket motstånd kring. Nej, men jag tycker liksom att det handlar ju också, alltså som en ledare och en del av riksdagen så är det ju folkvald ledare. Exakt. Andra har ju valt det och då tycker jag att man också ska respektera det ämbetet och det förtroendet som man har fått av andra. Gud, ja. Och jag tycker inte att det handlar om att liksom, för många vill ju då spegla och säga så här, men jag vill se ut som de som har röstat på mig. Fast det är inte det handlar om. Nej. Utan det handlar mer om att du faktiskt visar att jag är eran champion, eran ledare, eran liksom frontrunner här som springer i bräschen för er och hjälper er och för eran talan som en ledare. Och då ska jag se ut på ett annorlunda sätt än de andra för att signalera det också. Ja, precis. Jag tycker man drar fel slutsats för prestationen uteblir. För då är du som alla, du liksom, det är väl inte mediokra liksom resultat vi ska ha i riksdagen. Nej. Det är väl absolut fantastiska beslut och lagstiftningar som ligger till grunden för ett väldigt bra samhälle som är målet. Absolut. Och då tycker jag man kan prestera där också. Precis. Och där fick jag en väldigt hetsk debatt om att det hänger inte på kläder och såna här grejer. Av ofta folk som inte kan. Och så debatterar man tillbaka och så då tycker de att man är hård och att man är kantig och att man är liksom kanske ibland old fashion också och så vidare. Men jag skulle säga att det svänger. Det här kommer igen. Verkligen. Så att det här tycker jag att det blir också den här skillnaden, det här gapet liksom, från de som faktiskt lär sig. Och jag menar, jag kan bara tänka mig om jag skulle vara en person som var i riksdagen, som satt med kostym och så vidare, att jag hade övertaget. Jag skulle tacka för det. Absolut. Skulle jag göra. Och jag tänker tillbaka till när jag studerade på en businessskola i Holland. Där var det ju väldigt viktigt med klädseln just vid vissa tillfällen. Till exempel när vi hade en ny föreläsare. Då var man tvungen att männen var tvungna att ha kostym på sig med slips. Och vi tjejer skulle ha dräkt på oss. Alltså kjol som gick över knäna och kavaj och blus. Det var ett måste. Och det var för att liksom visa respekt för den nya föreläsaren som kom in. Eller den nya liksom, läraren som kom in. Och även när vi skrev tentor var vi tvungna att vara klädda så. Tycker jag var jäkligt smart. Ja. Faktiskt. Det tycker jag också. För prestationen ligger i där. Ja, precis. Och man känner ju sig mer rustad när man har på sig den typen av kläder än att man kommer i liksom sin pyjamas. Och det ska sägas här, alltså mycket det vi pratar om det här, liksom, så tänker man så här, det här var ju nytt. Nej, det här har alltså de här grejerna, du kan gå tillbaka till antikens Grekland. Så diskuterar man alltså vad klädsel har för betydelse för prestation och vad man gör. Redan där, alltså vi går tillbaka liksom för flera tusen år tillbaka, så fanns den här. Så det här är inget nytt. Nej. Det är sällan någonting är nytt i det vi diskuterar, för allting går liksom fram och tillbaka i cykler och liksom kommer tillbaka men liksom i en annan text, ibland i en annan förädling eller ett annat
synsätt på det och så vidare. Men ingenting är nytt. Sen har det gjorts en stor studie som heter Enclothed Cognition där man då hade olika testgrupper med personer. Man hade 3 testgrupper. Första gruppen fick komma in i ett rum och sätta på sig en doktorsrock. Och sedan fick de då utföra en uppgift. Stropptestet. En stropptest heter det. Tack. Det fick de göra och sen var det då dags för nästa grupp att komma in. De fick sätta på sig samma rock, men till den gruppen så sa man att det var en målarrock och inte en läkarrock. Som konstnärer använder. Ja, precis. Och fick göra samma test. Och tredje gruppen fick bara se rocken hänga på en docka bredvid. Här hänger det en vit rock. Jag vet inte ens om man sa att det var en läkarrock. Eller... Nej, man sa ingenting. Det hänger en rock här. Liksom. Ja, här är en rock. Använd den om ni vill. Eller, jag vet nej, inte. Det fick de inte göra. De fick bara se den. Ja, den låg där. Jag tror inte man sa någonting. Man visar bara den att den fick bara vara bredvid. Men i alla fall så framme, fick de göra samma test också. Och resultatet var att de som hade på sig läkarrocken hade presterat väldigt mycket bättre än båda de 2 andra grupperna. 50% högre resultat. Precis. Du kanske skulle komma till kontentan. Nej, säger du. Ja, kontentan var ju då alltså att när man kläder i sin roll där det faktiskt betyder att jag, som i det här fallet, jag måste vara skarp för jag räddar ett liv. Liksom, vad innebär läkarrocken? Ja, exakt. Då blir man skarp, då blir man skärpt, man börjar liksom vara liksom, ja men man vill prestera liksom så. Och målaryrket är ju lite mer kreativt, lite mer easy going och lite mer inte samma skärpa som behövs utan det är liksom bara nej, go with the flow typ. Ja, men det intressanta med målarrocken och de som inte fick någonting är att de hade samma resultat. Ja, men precis. Så där spelade det ingen roll. Nej. Så det hade ingen som helst betydelse. Så. Ja, man ska ju förklara. Stropptestet, vad är det? Jo, det är ju att man får ett ord och så står det, är det färger i det här fallet. Så man skriver ordet gul men det står skrivet i blå färg. Och så ska man säga vilken färg man ser fast ordet är en annat. Och, det där, och då ska man ha så många rätt som möjligt på det då givetvis. Precis. Ja. Nej, och den teorin är ju väldigt mycket startskottet för allt det här. För det är där vi tycker det är där liksom det är här vi börjar gräva och så hittar man massor med andra saker. Det finns hur mycket som helst utifrån det här att bygga vidare på. Halo-effekten är också en sån där grej som är intressant som också är närliggande. Får du gärna förklara vad det är? Ja, Halo-effekten är att man får, om man till exempel tar på sig en kostym så får man, när man får den känslan av att vara skarp så lyser det mer om en. Man blir liksom, man utstrålar man känner den energin. Ja, andra känner den energin från dig. Och där kan man få också en påverkan gentemot andra som gör att hej, liksom, här kommer någon som kan. Liksom. Man får alltså en sorts aura kan man väl säga kring sig. Ja, det är spännande. Ja. Men sen är det också många som när de vill liksom säga emot det här lite som säger men ta en snubbe som Steve Jobs då. Han hade inte någon kostym på sig och han blev jävligt framgångsrik ändå. Men då är det ju så att de människorna som säger det har inte någon koll riktigt på hur Steve Jobs tog fram sin stil. Och hur det kommer sig att han hade den stilen. Han har väldigt mycket pengar och tid på att ta fram den stil han hade med sin svarta polotröja och sina jeans. Och sina sneakers. Och det hela började ju till en resa till Japan. Där han besökte, jag tror det var Siemens va? Nej. Siemens är tyst. Sony. Sony. Där han besökte Sony och såg arbetarna på Sony
att de hade som en uniform med någon liten jacka. Och... Nej, det var en ganska specifik väst som de hade, som alla hade samma. Ja, det kanske det var. Ja, jag kollade någonting. De hade i alla fall en uniform, alla såg likadana ut. Och han tänkte, det där ska jag ta med mig hem till USA och implementera på Apple. Så han tog med sig det tillbaka till USA och presenterade det. Och fick väldigt mycket mothugg. Att det där vill vi definitivt inte ha. Men han tänkte ju att det var skönt att just ha den här uniformen. Att inte behöva tänka på vad man skulle sätta på sig på morgonen. Nej, utan att man visste exakt vad man skulle ha. Men han fick ju lägga ner det. För att det var inget som de anställda alls ville ha. Men han la inte ner det helt. Utan han kontaktade en stor japansk kläddesigner. Och sa att jag skulle gärna vilja ha en uniform. Jag vill ha hjälp att plocka fram en uniform som jag kan ha. Jag tror att det faktiskt var, för det är Issey Miyake vi pratar om. Och jag tror att det faktiskt var så att han hjälpte Sony med det här. Ja. Och det var därför det blev naturligt att han gick till Issey Miyake, för att han ville ha något liknande. Något liknande, precis. Så att Issey Miyake tog fram, jag tror det var 150 olika svarta polotröjor. Som han liksom roterade runt vid, så det är inte samma tröja han har, utan han har väldigt många olika. Nej, och lite som du sa, om man tittar på detaljerna på bilderna så ser man olika det fina draperingar, det fina detaljer, och allt ser liksom, det är ingenting som är likt det andra, och det är supersnygga fall och grejer i dem. Så att det är väldigt lätt att tro att han bara gick till någon av kedjorna och köpte ett packe med svarta polotröjor. Exakt, Sears. Men det gjorde han inte, utan han la väldigt mycket tid och mycket pengar och kände sig nog väldigt liksom, stark i sin rustning. Så därför är det också väldigt svårt att liksom, efterapa hans stil. Det går liksom inte riktigt att få samma kraft i det som han hade. Nej, exakt. Och det ser vi ju ganska ofta, att folk vill liksom köra lite copy-paste eller kanske dra upp det här som ett exempel. Det man ska veta om Steve Jobs också, att den här grejen var ju inte att han bara gjorde det efter några år. Nej. Alltså de började ju på 70-talet med att göra Macintosh och Apple Computer. Alltså, så det är då det började för dem. Men han hade ju inte den här stilen först på 90-talet. Så det var ju minst 15 år som han gick i kostym precis som alla andra. Så det är ju inte... Alltså, man ska ju inte... Don't get your head twisted, som man säger. Alltså, du måste förstå att alla börjar någonstans. Och... Det man brukar hamna i är ju mycket kring diskussionerna kring hur folk säger så här, men jag vill ju se ut som Steve Jobs eller Elon Musk eller Mark Zuckerberg, åker ofta upp de här tech-gubbarna. Men du är ju inte han. Och hur tror du de såg ut i början? De såg ut precis som alla andra. Och det förväntas också att du också då är precis som alla andra. I en viss professionell kontext och vad som är brukligt för den bransch och så vidare. Så. Men folk vill gärna dra upp de här exemplen på någon som är högst upp i stratosfären. Absolut. När de själva är här nere och är mediokra. De här uppe, de har ju hur mycket pengar som helst, kan göra lite precis som de vill. Men det kan inte du som person göra. Nej. Och då får du använda dig av de mål som går. Sen kan vi skicka upp dig dit. Och sen kan du välja om du tycker att... Ja, precis. För det märker vi också med det vi håller på med, eftersom image är en del av ett mindset, som vi säger. Så uppfattar vi oftare som att vi brukar vara den sista pusselbiten i någonting som är så stort som mindset. Och så helt plötsligt så börjar folk... Det är viktigt att liksom säga, för det är viktigt att säga just det du säger, att vi säger inte att vi sitter på hela lösningen. Klä dig i kostym eller klä dig i en liksom vacker blus och ett par snygga brallor, så kommer du lyckas i livet. Så är det ju absolut inte. Utan det är ju liksom ditt mindset, dina kunskaper, dina erfarenheter, allt krävs ju för att nå dit. Men som du sa, det är den sista pusselbiten, att du ska få liksom känna den kraften. Då kan din stil och din image hjälpa dig där. Ja, det är många goda rutiner som gör det.
Verkligen. Skulle man ju kunna säga. Och där då en bra klädrutin är en del av det. Precis. Det ser vi, det kan har vi ju hjälpt folk med. Ja, och det är ju så himla roligt. Det var ju bara förra veckan som vi hade en klient som hörde av sig och som hade haft ett stort pitchmöte med investerare där vi hade då varit inne och hjälpt honom med hur han skulle klä sig inför det här mötet. Ja. Han hade ju tänkt sig något helt annat på tal om blommiga skjortor, det kanske inte var, men han ville vara lite mer inspirerande. Han ville vara inspirerande och kanske lite sprallig och liksom vara inspirativ i mötet för att bli liksom ihågkommen. Där vi fick styra om och säga vi sköt att det ner inte är tillfälle för det, utan här behöver du visa att du är liksom, står med fötterna på jorden, att du är trygg, att du är liksom pålitlig och att du liksom har alla vad säger man? Pusselbitar på plats. Ja, liksom. men exakt. Alltså framför, precis. Alltså stabil, trygg och liksom någon som kommer att göra någonting här. Så, precis. för att, och det är väl lätt att förstå. Om andra ska investera pengar i mig, då kan det väl vara bra att jag signalerar de grejerna. Ja, men precis. Absolut. Sen finns det en tid och plats för allting. Det innebär inte att man kan vara sprallig och komma, för som sagt, ska du stå på scen. Ja, men då är det en helt annan grej. Ja, då är det en helt så publikt tala till folk. Ja. Då vill du vara ihågkommen. Då ska du inte vara grå. Det går ju inte. Då blir det något helt annat. Men för våran klient i alla fall så gick det väldigt bra. Ja, absolut. Han gjorde ju en homerun som man säger. Han fick ju med en mängd massa pengar och kunde liksom säkra upp sin verksamhet och liksom, Nej, det var väldigt roligt. Det var ju superroligt att höra. Och då vet ju vi också att det arbetet du och jag gör, det funkar. Ja, precis. Och då är man ju innerligt glad alltså, att det gör det. Ja, men du Adrian, har du något mer som du vill tillägga på det här dagens ämne? Eller ska vi börja runda av? Jag hade faktiskt någonting till. Ja, kör! Vi pratar ju som sagt om skillnaden mellan manligt och kvinnligt. Vad tycker du är liksom, om du liksom hjälper kvinnor med när de får the image gap. Hur upplever du att deras liksom reaktion på vad du ser och vad de tar emot är? Och tror du att det är skillnad till exempel hur man bemöter en man, hur de reagerar på det? Man måste bemöta män och kvinnor lite olika, absolut. Ja, men exakt, det är lite det jag menar. Män kan man vara mer liksom rak med. Alltså jag kan ju säga till en man att skippa den där blommiga skjortan. Den är inte liksom... Eller de där tajta brallorna. Eller de tajta brallorna. Don't get me started. Men där kan man vara ganska rak. De brukar ofta kunna ta det ganska så bra. För en kvinna så är det lite mer... Det blir mer ett påhopp på en kvinna. Hon tar det lite mer personligt. Och därför måste man göra det lite mer med lite... finess. Lite finess. Och guida. Men då tycker jag ju liksom att det är bra att börja inifrån. Så här, okej, vem är du och hur känner du inne liksom, i dig? Vem är du? Just det där som vi säger, att vi väver ihop mindset med image. Och att man då också ser vart personen i fråga jobbar och vad vill de att du signalerar? Vad krävs av dig i din roll? Och sen att liksom nästan låta dem komma fram till insikterna själva. Att man inte pekar på att men du signalerar inte liksom att en stark ledare i det här, utan att man låter dem komma fram till det själva. Att man bara ställer frågor. Okej, hur skulle du uppfatta en kvinna som bar de här kläderna? Liksom? Vad tror du? Alltså att man hela tiden leder henne till nya insikter.
Ja men precis. Nej, jag uppfattar ju också som att det är mer delikat att leverera vad man ser på en kvinna, för att hon kan ju ha en väldigt bestämd uppfattning om vem hon anser att hon är. Men det kanske inte stämmer. Så the image gap där kan vara ganska, det blir ganska hårt för henne, och då måste hon försvara sig. Ja. Medan en man, han bara lägger sig platt och bara okej. Och sen liksom det är bara... jag har ingen aning. Det är liksom walkover för honom. Han bara accepterar att det inte stämmer. Ska jag säga att vi generaliserar? Ja, absolut. Alltså, Gud ja. Det finns kvinnor som tar det jättebra om jag bara säger, alltså bara tala om för mig vad jag ska på mig. Bara gör jobbet åt mig. Jo, men och sen finns det kvinnor som inte vill det, utan som gärna men det är mer vanligt att man som kanske kvinna är defensiv, eller hur? Ja, det är det. Absolut. Och jag hade någon tanke som jag tappade nu, men ja. Nej, men och det vet ju liksom, som sagt, men tenderar att lyssna. För det är väl mera vanligt hos män att man anser kanske att det är viktigt, men man har ingen koll och man lägger ingen fokus på det. Nej. Medan kvinnor bara, det där gillar jag och så där ska jag se ut. Alltså man kan mycket mer så. Det roliga med dem är att ibland ser saker, så där vill jag se ut. Men det är inte alltid det liksom stämmer överens. Nej, men precis. Och det är ju därför det är så svårt att liksom bara kopiera någon annan stil. Ja. Alltså det går nästan aldrig att göra det. Nej. Helt ut så. Sen kan ju också det här image gap kan ju också uppstå, som kanske lite har varit inne på, men just det här när arbetsgivaren kräver någonting, men du känner att du är någon annan liksom. Kvinnor klär sig också mycket efter liksom känsla och hur jag mår för stunden liksom. Idag känner jag mig så här, då ska jag klä mig därefter. Och att få fram det att så här, ja, men de säger ofta att men jag vill gärna vara autentisk. Jag behöver vara autentisk. Och att det kanske inte alltid är det som krävs för en professionell roll, att man ska vara autentisk. Nej, exakt. Utan att då är det du ska träda in i en roll som du måste leverera de rätta värdena och kommunicera det rätta budskapet. Jag hörde ju faktiskt en väldigt bra kommentar på just det här med autenticitet och professionell nyligen, och där var ju faktiskt en kvinna och hon sa där så här, jag vill inte ha ditt autentiska jag på mitt jobb. Jag vill inte ha din tjuriga person som du är hemma liksom. Den vill inte jag ha här på. Jag vill ha ditt professionella jag. Ja, den som levererar och den som är ta bort autenticiteten, den vill jag inte ha. Jag vill ha ett proffs. Ja, men precis. Där du är på din Thanksgiving, hon var amerikan som sa det, Thanksgiving eller vad det nu var liksom, det struntar i, det har jag ingenting med att göra. Om du är gråtmild eller liksom så, allt om det. Jag vill ha ett proffs. Ta bort allt annat. Autenticitet hör inte hemma i professionella yrken, menar hon på. Vilket jag tyckte var fräscht, för det är väldigt lite vi hör av sånt överhuvudtaget. Det hör vi inte alls. Utan allt handlar om jag vill ju vara autentisk, riktig, liksom ärlig med den jag är. Och det är mycket sånt där. Och liksom säga, men vi försöker ju hålla det liksom som en del för våran svenska publik och kultur som vi är i. Att vi pratar om det. Men vi försöker ju fokusera på att man ska vara professionell och vad det innebär. Ja, absolut. Verkligen så, men att försöka få med de grejerna. Jaha, intressant. Det är väldigt intressant. Du, vi är tillbaka om 2 veckor. Yes, 2 veckor kör vi igen. Nytt avsnitt av tappar jag namnet. The Golden Image Podcast. Exakt, vi är tillbaka om 2 veckor här på Golden Image Podcast. Och känn gärna att ni får ställa frågor till oss. Vi tar gärna tittarfrågor och sådant. Absolut, för vi vill gärna skicka in till oss. Det går ju bra att lämna en kommentar här eller kontakta oss på LinkedIn eller andra sociala medier. Där man kan hitta oss. Exakt. Och det gör ni ganska lätt. Med det sagt, tack för idag. Tack för att ni lyssnade och tittade.
vi ser fram emot att se er igen nästa gång. Ja. Hej då! Hej då!